Hej allihopa och välkomna till mig. Nu var det dags att göra en testgrej igen. Testa en alkoholfri öl. En julöl som är ifrån Nils Oskar. Ser ut så här. Väldigt fin etikett. Den här är alkoholfri. Om jag inte sa det innan. Ligger på Nils Oskar Brown Ale. Ligger på 0,4%. Tror ni kan se det där nere. Jag hoppas det har inte för suddigt. Nils Oskar. Nils Oskar föddes 1865. Och hans syn på kvalitet, ärlighet, nytänkande, genomsyrar allt vi gör än idag, står det på flaskan, produceras i världens världsklass. Nils Oskar alkoholfri julöl är en mjuk och balanserad brown ale med lite mörkare färg. Ölet passar alldeles utmärkt till den som vill välja alkoholfritt, men som ändå önskar en dryck som gifter sig bra med vinterns och julens kraftfulla smaker, står det. Den här kostar 15,90 på bolaget. Jag är inte så skakad. Jag tror den ska vara mer skakad. Så här ser kapsulen ut. Så har ni Nils Oskar där tydligen. Tycker det kunde ha varit en bättre kapsyl, men det är vad jag tycker. Ta och häll upp den här så länge. Så ska jag läsa för er vad bolaget säger. Så kan jag. Bolaget säger: maltig smak med inslag av torkade aprikoser, knäck, honung, pomerans. Den är väl typ bergstensfärgad skulle man kunna säga. Jag luktar. Jag kan säga direkt. Ni som tycker om bryggmästaren. Vad har vi mer? Men jag vet inte exakt så här just nu, men typ bryggmästaren är det enda jag kommer upp i mitt huvud. Sen finns det säkert många andra. Men det luktar aprikos. Det luktar pomerans. Det luktar honung. Knäckebröd vet jag inte om det luktar så mycket, men jag tycker mest luktar honung och pomerans. Ser jag hur den smakar. Ja, alltså den här var väldigt god. Jag har faktiskt, jag vet inte om jag har druckit Nils Oskar tidigare. Men det känns som typ, alltså förlåt, men äldre folk köper Nils Oskar. Vi är ungdomar om man får säga så. Känns som vi mer dricker de som är billiga öl, alltså. Om ni förstår vad jag menar. De som är lite finare, så här. Kanske de som tjänar lite bättre än oss. Jag är fortfarande 20 plus. Vi har inte så jättebra ekonomi, om man säger så. Men köp jättegärna den här och testa den själv. För jag kan rekommendera den här alltså, för jag tyckte den var jättegod. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videoklippet.
Ha det bra. Hej då.